Camilla. Hej Linnea. Nu står vi här igen ett år senare och ska skriva ett nytt klimatkontrakt. Varför gör vi det här? Det här gör vi därför att det är så viktigt för vår nutid och vår framtid. Det är klimatomställning som är vårt fokus, men också att samtidigt jobba med klimatanpassning. Och att vi gör det som kommun och vi gör det tillsammans i samarbetsforumet Viable Cities. Just det, precis. Vi jobbar ju efter en mission som heter Klimatneutrala Kristianstad 2030 med ett gott liv för alla inom planetens gränser. Så det betyder att vi ska pressa ner utsläppen av växthusgaser i vårt geografiska område. Men att vi ska göra en klimatomställning som är bra för både människa och natur. Ja. Kan du säga någonting om Kristianstads fokusområde i det här kontraktet? Ja, den här gången så har vi skrivit upp vår ambition. Och vi kommer att fokusera på livsmedelssystemet och på transportsystemet. Vi är ju en livsmedelskommun som jag tycker vi ska vara stolta över. Och vi ska också vara stolta över den omställning som vi kan göra tillsammans med våra näringsidkare som jobbar med vårt livsmedel. Mm. Och i transportsystemet, ja, det är ju helt enkelt så att fler behöver gå och cykla och inte göra de här korta bilresorna. Och sen kan det också vara transporter i transportsystemet för våra större företag. Mm, precis. Och så lite elektrifiering på det också. Ja. Ja, så livsmedel och transporter. Och ett sätt för att liksom komma framåt i det här och också göra den här samverkan som du pratar om, det är ju att vi har lanserat lokala klimatkontrakt. Eller hur? Vad är det för något? Ja, det är ju jätteroligt. Mm. Det är kontrakt vi skriver med våra entreprenörer här i kommunen. Och det är så roligt att en del har redan berättat vad de tänker göra. Och ett exempel som ju ligger i linje med det vi nu ska höja vår ambition kring, det är ju med transporter. Vi har ju företag som har skrivit kontrakt om att de ska samarbeta med sina speditörer och hitta bättre alternativ när det gäller transporter. Mm. Ja, det finns ju massa spännande i dem. Och ett stort intresse får vi säga att det har varit från företag. Ett gäng har redan skrivit, några är på gång i december och vi har flera företag som vill skriva under nästa år. Så det är ju jätteroligt att många olika branscher och många, många olika företag vill vara med oss på den här resan. Ja, det är det verkligen. Ja. Det är mycket glädjande. Ja, helt. Hur ser du på framtiden då, kommande år här med klimatomställning? Ja, vi får ju kavla upp ärmarna och jobba på. Men jag ser med tillförsikt fram emot det. För att när vi nu är så många som vill göra det här så kommer vi att kunna göra en förflyttning. För vi kan inte göra det ensamma. Nej. Då tar vi och signerar det här klimatkontraktet då helt enkelt. Ja, det gör vi. Mm.